Hej allesammans, för den som läser min blogg så vet ni att jag förra veckan sa att jag skulle recensera två jazzskivor som hade det gemensamma nämnaren ABBA. Och det tänkte jag göra i den här videon. Att tolka ABBA som jazz är ju direkt ingen nyhet. Det har gjorts tidigare både i storbandsformat med sång, såsom instrumentalt har det gjorts, det har gjorts som pianotrio. Det är också som funk av Nisse Landgren. Och i år har kommit ytterligare två artister som väljer att tolka ABBA. Den första jag tänkte skulle tipsa om, det är Elisa Björinge Kvintett. Som har gett ut en skiva som heter Bang, utropstecken på slutet. Vilket är en passande titel då hennes far Åke Björinge är Primus motor bakom den jazzfestival som heter just Bangen. Det blir sant. Elisa Björinge, hon är sångerska och låtskriverska. Hon har skrivit 5 låtar på det här albumet alldeles själv. De bjuder även på en balladcover på Beatles gamla heliga Help, alltså av John Lennon och Paul McCartney. Och från ABBAs fatabur har man tagit Lay All Your Love On Me, Gimme Gimme Gimme, SOS och Mamma Mia. Och Lisa Björinge Kvintett, för den som inte känner igen de 4 farbröderna, som 4 grabbarna bredvid henne, killarna bredvid henne, männen bredvid henne, så är det tenorsaxofonisten Claes Thoresson. Det är pianisten Formula Kalle Dahl, det är Per-Ola Landin som spelar dubbelbas och det är Jon Fält på trummor. Och det här är modern, egensinnig, bra jazz. Den är på sitt sätt tidlös, men den är också väldigt modern. De egna bidragen är väl inte så över hövan imponerad av. Jag har stött på både bättre och sämre egenkomponerad nyskriven jazz. Det är helt okej, men inte mer. Tycker jag. Däremot tycker jag hennes ABBA-tolkningar är riktigt intressanta. Hon lyckas göra nytt av låtarna. Det är alltid fräscht att få höra ett spännande coverval. Så det gör skivan väl, väl rekommenderad att köpa. Jag gillar också hur hon gör om Beatles Help till en ballad. Det är riktigt läckert. En skiva där jag däremot tycker om alla tolkningar. Det beror på att det enbart är ABBA-låtar i den här nya skivan. Det är som heter så mycket som ni kan se. Lasse Lindgren plays the ABBA songbook in a big band atmosphere. Lasse Lindgren står för alla solos på trumpet, flygelhorn, superbone, slide trumpet, didgeridoo. Han spelar också percussion och dirigerar the HRT Jazz Orchestra. Som för den som inte vet det är Croatian Radio Television Jazz Orchestra. Alltså det storband som finns hos Kroatiens radio och TV. Han har spelat med dem tidigare. Och han skulle göra ett ABBA-projekt och berättade för dem att han hade fått tips av sin manager att du borde spela in ABBA i storbandsjazzsättning. Lite på samma sätt som din idol Maynard Ferguson gjorde med till exempel Elton John och Beatles på 60-talet. Eller på 70-talet menar jag. Då tände han på alla cylindrar och det fick bli den här plattan. Det är 10 stycken nygjordna arrangemang på ABBA. Det är 5 arrangemang som är signerade Lars Halle, Christer Lundqvist och Niklas Ryd har gjort 2 arrangemang vardera. Och skotten Adrian Grauer står för ett arrangemang. Och förutom honom själv så är det full backning av de här HRT Jazz Orchestra. Och de har också med sig nästan en solist på varenda nummer, kan vi lugnt att säga. Utom introt till Fernando och The Winner Takes It All där han spelar själv. Men annars är det, och Dancing Queen också, men annars är det sådana som sopransaxofonisten Arsen Eres, Selko Kovacevic på tenorsax, Mario Bojcic också på tenorsax och Miro Karjocic på altsax, akustisk bas Sasha Borovic, sopransax Ares Eres, tenorsax Selko Kovarevic, Jo Kaplovits på piano till exempel. Jag ber om ursäkt för att mitt uttal av dessa säkerligen kroatiska namn inte är helt onomatopoetiskt eller fonetiskt riktigt. Och det står som sagt var här bak. Finns det full info om alla medlemmar i orkestern och vilka som solar, hur långa låtarna är, vem som har skrivit arrangemangen och så. Det är fullödigt och det ser en liten text här i digibokpacket av hans skiva. Och precis som Lisa Björinge så är ingen av de här skivorna några skivor som kommer att förändra jazzhistorien. Men det är trevligt för oss som gillar ABBA och för oss som gillar jazz kan de här rekommendera. Så jag tycker att
Lasse Lindgren är ett strået vassare än Lisa Björinge, för han spelar på ett fröjt och lärtfullt vis ihop med den här storbandet. Och de gör något verkligt nytt av ABBA. Det gör också Lisa Björinge, men eftersom att hon även blandar upp med eget material som jag inte alls är intresserad av. Jag köpte hennes platta bara för ABBA-låtarna. Så tycker jag att det här är en bättre skiva. Men vill man höra modern svensk nydanande vokaljazz, då är det den här skivan man ska välja. För då får man hennes egna låtar också, som inte de heller är dåliga, om det är sånt man är ute efter. Nu var ju inte jag det, och därför så tycker jag att det här är en bättre platta. Ska jag säga lite också om spelet på den här, att alla solisterna spelar fantastiskt vackert på den här skivan. De spelar så det står härliga till. Både Lindgren själv och även hela kompbandet spelar som väldigt duktigt. Det är ett bra storband. Det är inget fel på de här. Man kan ju ibland tycka att det finns vissa typer, att det är klassskillnader på klassiska orkestrar, så symfoniorkestrar från olika östländer och sådär. Men det här är verkligen ett bra storband. Om någon inte hade sagt till mig att det här var kroater som spelade, så hade jag trott att det här hade möjligtvis för det kanske Oslamming Band eller för plattan ihopsatt specialband av svenska toppmusiker. Men det här är riktigt bra. Samma sak är det med Lisa Björinge. Hon har en fantastiskt trevlig röst. Och Claes Thoresson på tenorsax spelar bra. Det gör även Fabian Kalledal på sitt piano, Prolund in på dubbelbas och Jan Fält på trummor. Så det här är två skivor som både ABBA och jazz älskare och bör ta till sig, särskilt om man är båda och som jag.